Filip, varför tror du Åsa har någonting emot oss? Nej, ingen aning. Jag ligger nog inte särskilt kurs i alla fall. Men, vad tror du att det beror på? Jag vet inte, men jag har en liten teori. Det är så att över hela denna jord, oh yeah, oh yeah, sker miljöförstöring, terrormord och bostadsbrist. Men även om vi går med kul så har vi inte ryggen fri, för roten till all världens ondska är ändå vi. Ja, det är vita mäns fel, vita mäns fel, vita mäns fel, vita mäns fel. Och så Romsson, hon är tydlig, det är vita mäns fel. Hon har ingen fakta, statistik eller konstruktiv kritik. Men Åsa, hon är tydlig, det är vita mäns fel. Utsläpp, bockat, äta kött, vita mäns fel. Leif GV är så jävla trött, vita mäns fel. SD, porr och dataspel och alla annan skit. Att ebolan sprids i Afrika och nu är på väg hit. Ja, det är vita mäns fel, vita mäns fel, vita mäns fel, vita mäns fel. Och så Romsson, hon är tydlig, det är vita mäns fel. Hon har ingen fakta, statistik eller konstruktiv kritik. Men Åsa, hon är tydlig, det är vita mäns fel. Det är kriget i Ukraina, vita mäns fel. Paradise Hotel Aina, vita mäns fel. Isis, knark och krimhalvön och all annan skit. Att Max tog bort sin double cheese, för det var männens flit. Ja, det är vita mäns fel, vita mäns fel, vita mäns fel, vita mäns fel. Åsa Romsson, hon är tydlig, det är vita mäns fel. Hon har ingen fakta, statistik och ingen konstruktiv kritik. Men Åsa, hon är tydlig, det är vita mäns fel.